Ja, vad gör man då? När jorden håller på att gå under. Hej mamma. Vänta ett tag. Jag önskar du var här. Jag är här på andra sidan skärmen. Alla känner sig ensamma nu. För att de är det. Jag orkar inte. Aj! Fuck! Det kommer bli bra. Jag tänker på hans blick. Suget i hans blick. Det är bara sunt att ha otillåtna tankar. Men älskling, vad pretentiös du. Jag försöker hitta någonting nytt för fan. Sluta tycka så jävla synd om dig själv. Som världen kretsar inte kring dig. Felicia! Vad? Hur fan hittade han till din blogg? Han hittade inte ens hem från affären för 28 år sedan. Du är ett jävla troll. Unfollow mig, tack. Absolut. Tjo. Men gud, vad är det? Jag har inte våldfört mig på honom. Kan jag få se min dotter? Hur mår du? Jo, men fan, jag mår bra. Om du frågar mig imorgon så kommer jag må piss igen.